Idag ska vi ut och göra någonting helt nytt. Vi ska kolla på Hammarbykvarnen, nya stället i Gästrike Hammarby där. Ja, det är ju en gammal kvarn. Man har byggt om och renovera och ska fixa till. Så nu sitter jag här och åker mot Gästrike Hammarby. Vi är strax där. Murat och kallt i storbygdsområdet idag. Ja, en sån här dag då så man åker ut i Gästrike Hammarby och tittar på de nya bilarna de har fixat till där. Sådär ja, då är vi framme i Gästrike Hammarby och ska gå in här och titta på den här kvarnen. Häng med!